Nu ligger på! Nu är videon på! Så var det videon på. Apa nice. Hugga nice, hugga. När har förra videon sin gång? Ens. Ny video här. Runkvideo. Det funkar att åka här. Race här just så här. Startar ett race här. Man ska ta sig hit igenom här. Ska man komma hit och sen kan man landa där. Nej, rumpa. Faller. Runka faller ner. Runka faller. Runka faller ner. Runka faller ner. Jag får den. Så man åker ner i röret här. Runka. Så funka. Det var inte den första videon. Jag funnits den förra videon sin gång. Stängde av sig ens. Fan. När stängde förra videon av sig? Vad gör vi då? Så här, nu yes! Nej, fan då! Runka. Aprör. Tryck runka. Helvete. Aprör. Fan, var så nära. Kom igen, lampa i röret. Yes! Rumpa. Lite till andra. Runka. Jaha, vänta då. Så här, wall race klar. Helvete! Vad fan då? Runka. Ska vi börja om härifrån? Era checkpoints ska vi ha. Runkpoints. Flytta fram! Pit! Runkpoints. Runkpoints. Se faktiskt vad jag gör, Marie. Jag ser vad trycket. Då kan man se vad jag gör. Runka. Tryck. Runka. Fan, trycker man trycker. Runka. Runkknappar. Runka ner. Kör då! Måste köra här fan. Bösjävel. Vänd dig om. Null. Nulljävel. Null. Bulle. Jag ser inte vad jag gör med allt. Fan. Funka. Jävel så. Funka det fjärde, knälla den bara. Ska jag knälla det fjärde? Fan, igen. Runt fan. Få en tratt. Funka. Så, påhåll. Oj. Runt bak ner. Ja. Runt ner. Kör för att jag har runt ner.
Och så köra, måste köra, måste köra! Måste köra här inne! Och så köra här. Det rullar runt. Walk me. Vad fan har du? Det är där jag har fan spart. Walk! Kolla, oj! Vad fan! Helvete! Rumpa. Oj, herregud. Ta en checkpoint när han var där borta. Rumpa. Rump, checkpoint, rumpa point. Ta en checkpoint när han var där alltså. Rumpa, rumpa. Ta en checkpoint när han var där. Wrong way, alltså. Runkar. Jag klumpar. Är du som i huvudet? Ser du fanskap? Fitta. Åh, vad händer? Ser du vad jag gör eller? Vänd dig om. Runkar sönder. Runkar står där. Runkar. Det funkar inte ens. Det funkar, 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 funkar! Fan, fan, jag ser inte vad jag gör här. Funkar, funkar. Funkar. Funkar bara. Åh, fan, funkar! Apjävel! Apa som byggt här. Fan, henne är för apor bra. Kunde glumpa. Vad ser man vad jag gör? Glumpa. Jag ser vad jag gör. Nu håller jag. Glumpa, vad fan, hål i jäveln. Jag bara hålar uppe där. Ap, le. Kom igen nu! Apskalle. Stolpskott som gick där. Unka. Så det är svårt. Vad heter det? Acrobatic heter det. Kom igen nu! Rumpa där. Vaksa då! Får man åka alltså. Ska jag köra? Kör! Kör! Och så kör jag inte bara åka. Druta ner när jag var drutt på golvet. Druta ner. Så åka ner när jag druttar. Druta ner. Så omöjligt det här är fan. Nej, jag åka! Nej! Jag vägrar! Så om det här igen. Det går inte! Fan skitgrej! Ja, din huvud! Din huvud också. Funkar inte. Fan hur det är. Åh, fuck. Din huvud också. Det är också. Funkar inte. Fan. Yssel. Yeah. Sen kör de som tar i mål. Och då kommer inte jag komma längre. Kommer jag få fucking DNF för det.
persona que tiene de fuera, un come vuole. Luca. Chi è questo? E la fara! Credo che vuole la tua. O che vuole la tua. Muore! So, yeah, fine il perfetto. Dunque morte. Ci vuole fare morte. Dove muore? I muore erano. Quello come muore. Come legge. E vai a i burriani. Fado! Dunque. Pure. Dove vai a fare il burriani? Dove Fui un pingar. Chantres. La mandra go up. Eh? Fui un pingar. La pago. Fui un pingar. Fui chantres, la fita. La chica, la Tryck en fel upp då! Vad smart! Alltså, vad ligger med? Tryck en fel upp då så bookmarkar reset! Så bookmarkar reset! Bookmarkar reset! Så bookmarkar reset så trycker jag fel! Köper all ammo istället! Så råkar missa att spika buy all ammo! Smart! Det är så snabbt att trycka. Skulle bookmarka... Skita bara! Skulle bookmarka racet så trycker jag fel. Nej! Hör det! Page! Or page! Det är page! Oj, baby! Hello, baby, darling. Paige, hello, darling. Åh, vad söt. Hon är så söt. Runt Paige. Så jag är ensam. Fan, fitor. Jag är ensam. Tack för det. Finns har vi en krigare. Bil här. Och så bil här. Rumpa. Tryck på den bara. Ja, det är för extra och swing. Måste ha en extra för att ta. Har du ens den här bilen? Så. Nej, fan! Rätt. Så, dök. Lucka. Det funkar alltså inte. Visst har jag X. Vad fan heter det? X av 21. Den bilen har jag. Funkar. Jag har den här bilen. Funkar. Den är på. Visst har vi den här bilen. Funkar bilen. Så är det färdigt. Så är det. Knappa. Chico knappa.
nunca. Joder, es Auschwitz. Tampa. Coma. Solidar. Ve, yo nunca. ¡Pero! ¡Ah! ¡Oh! ¡La segunda! Solo y ya está. ¡Pa! Joder, te va a exhaustar. Tranquilo. Nunca me mira. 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 Vad sa du här tiden? Extra 21. Har inte jag den där? Har inte jag den mer? Jag får kasta den. Den där. Den där. Den där. Köra här, du bara vill jag vända om. Men vänd om man ser vad jag gör. Ser inte vad jag gör heller. Ser man inte vad jag gör heller. Vända. Vända fan också! Runka. Spinner runt också. Spinnrumpa. Den här spindel. Runka. Fan, skulle jag vända om. Vi kör av här igen. Kör här, kör! Kör, kör, kör då! Kör här, vänd om, vänd om, vänd om, kör! Du klir också! Fan, börjar du klir den här också? Men börjar du klir också! Du klir också! Börjar du klir då! Så du klir också! Men börjar du klir den här ansiktet då! Så du klir, börjar du klir ansiktet, börjar du klir ansiktet också! Det också. Men det kliar ansiktet också. Åh, oh, det kliar ansiktet också. Åh, oh, det kliar ansiktet också. Oh, fan, då var det kliar ansiktet också. Det kliar ansiktet också. Ansiktet också. Och så gnugga ansiktet. Gnugga ansiktet också. Gnugga. Gnugga. Gnugga ansiktet också. Gnugga ansiktet också. Det stör också. Kom igen! Nej! Jo! Nej! Kom igen. Ah. Hon går ner. Och köra! Kör! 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 Måste köra! Inte ramla ner. Så kliar du näsan också! Fan vad du kliar då! Måste du börja klia! Klia ansiktet också! Alltid så koncentrera mig på någonting som börjar klia i ansiktet. Oh,
Höger hörs lucka. Kliar ansiktet här fram. Lucka. Ja, sådär, nej. Apanna, vem är det? Lucka. Det funkar. Fan, nu går det inte så kul då. Kliar inte ansiktet. Sådär kliar ansiktet här. Sådär kliar ansiktet också. Styra, gnugga ansiktet här. Gnugga ansiktet här. Fan, varför man för långt här? Lunkar. Man flög för långt. Så lunkar. Det funkar, fan. Det funkar. Det funkar. Fan då! Lökstid. Det går ju inte! Varför går det inte för? Fan, pissrace! Fan. Stolp som har byggt det här. Svåra grejer. Nu har jag svåra grejer för. Koncentrera mig hela den här killen. Funka. Nu är det annorlöst. Bromsa. Bromsa. Bön! Aphuvud har byggt det här. Vad fan är det? Gud, jag ska komma dit. Åk ner! Kör ner och fan! Köra! Stopp! Stanna där, Pelle! Kör ner! Lunka. Jag kör ner. En gång. Nu börjar klia igen. Men sluta klia igen. Fan, nu börjar klia igen också. Nu börjar klia igen. Varför det? Fan, koncentrera dig på någonting som börjar klia. Börjar klia när jag kliar ansiktet och håller på. Varför? Jag har inte klia ansiktet. Koncentrera dig. Så du brukar ansiktet och klia. Tvångsklåda. Jag vet inte vad. Sluta klia. Allt jag har koncentrerat. Lunka. Och sen funka. Apjärn. Kör honom. Jävlar, ska jag gå? Nu. Stanna! Bromsa där inne! Kör ner. Så får jag köra. De har bil här. Kör inte. Ramla. Och så. Nu börjar klia huvudet igen. Fan, nu klia huvudet igen. Det kliar vad fan. Fan vad ap. Vänta. Måste det klia det jag har börjat. Koncentrera mig. Nu kliar jag. Han tar mig i ansiktet. Nu skiter jag i ansiktet om du börjar klia.
Me dice, ¿cómo es que? Fan, video, races, fuck off. Sart race. Fuck off, eller race, jävla. Skit i det här racet. Orkar inte längre. Orkar inte, kör om samma sak, om och om igen. Fan. Samma sak, om och om igen. Jävlar. Oopsie. Fan! Fan, skit. Fan, kör om samma sak igen. Kör om samma sak hur många gånger helst. Skit i det här racet. Skit i det här racet. Skit i racet. Ah, smörigt hänger. Och smörigt hänger också. Smör i sängen också. Sluta klia i näsan. Sluta klia i huvudet. Tokig. Allt det här kommer. Nu skiter jag i racet. Faktiskt race. Klockan är 21. Klockan är 21. Det är hon! Okej. Det är bra. Skriv fel också. Hi. What's going on here? Oh,
Kalle Akbar. Stäng av den. Runka. Vad fint. Leticia Lime. Kliar fan näsan, näsverkiga. Nu kan du höra, nu kan du höra. Upp för fattar fan av! Tryck för mycket på knapparna! Tullar med dem! Men nu, flytta! Öka, väl! Fan, skås. Flytta, nu. Nu, ja. Skit i dig. Fan, Bounden är min. Det är mina pengar. Kan du inte bara upp på mig här? Åh! Vad kan LS do for you? Jag vill. Det är mackan du kan göra. Mackan var snabbt. Ner med backen. Tuvasmärke. Vad gör det här? Tuvas krulogga. Okay. Tuvas krulogga. Vad gör det här? Okay. Tryck med det här.
いいんだ。
runka dricka. Ja, runka bounty. Bounty, jag min. Haha. Runka bounty. Bara runka mig. Vad är det? Svider av också. Ögonen svider av den här inne. Runka. Sväng om! Bromsa, bromsa, bromsa! Bromsa, säger jag! Bromsa! Bromsa! Galning. Fan, kör om honom. Bromsa! Tok! Vad då? Stopp! Råga hans! Åh, han bris! Runga! Runga ut! Arcade. Fick jag pengar med arcade också? De samtidigt. Vad ska jag göra? Black wheel, fasen. Black wheel. They might think we're being big brash assholes, but now they'll all know about the club too. Good work. Unga. Funka då. Funka på. Funka loss. Det ska funka när jag vill. Funka ska jag göra. Saker ska funka när jag, som jag vill. Funka. Tryck på lunket. Nu är han den här. Kom igen. Kom igen. Det går inte att landa här. Runka. Ska landa med den här. Gör det
Ryker redan. Unka ryker. Stå här och svajpa. Unkrymper. Runkar mig. Den håller ingenting där, vet du. Smack så den runkar. Står den kvar uppe eller vad fan? Den ligger kvar. Den ligger kvar uppe. Man ser den ligger där. Man ser den ligger där uppe på taket. Spräng, sen är sprängd. Rumpa. Som sa, runka. Där. Reaper. Reaper som är på Reaper. Reaper som är Podium Reaper. Runka. Podium Reaper. Rumpa. Reaper är Podium Reaper. Så vänta ännu längre. Och så vänta ännu längre. Jag vill spinna Lucky Wheel. Nu. Jag vill spinna Lucky Wheel när jag vill. När jag vill. Jag vill. Det här också jag vill. Runga. Vad är tailgater? Tailgater kan man inte hitta. Tailgater kan man inte hitta. Jag kan inte ens hitta tailgater. Där då! Fan, det är fint. Runka, får du en bil tillbaka? Får du en bil tillbaka? Det var inte en fel sort. Fel sort. Fel sort ändå. Mjölda! Fan, fan, vad fel är det? Runka. Vad fan är det? Rumpor.
Vad fel saker jag gör. Vad fel saker jag gör. Upp då fan då! Lunket. Vad fel saker jag gör. Fel bilar. Vad fel saker jag gör. Grumpa. Vad fel sort? Det var fel sort. Grumpbilar. Grumpa. Vad kul det var. Grumpa. Grumpa. Coolen. Cool. Oh, cool. Nunca. Es el cara. Vad sa man vill här? Vad sa man vill här? En fel sort här igen. Lunka. Jag vill ha den här fit bilarna. Jag vill inte ha den här bilarna. Sorry, fel bil. I don't want to have your cards. Runka. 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 Fan vad fel, den var det. Den blir knulla fin. Den blir. Den är fin. Vad fel bil har jag gjort. Där då. Den här. Den fan. Också fel bil. Det är ju så jag ser mig om vi kan säga sån här. Varför är du långt ifrån här? Långt ifrån här. Vad fel sort är det här? Runk. Runk. Det är fel sort här då. Jacken! Här är han! Jacken! Jacken har det han! Här är han! Jacken har det han! Runga in han! Från fan han in! Rumpa! Runga! Jacken har det! Runga! Här är han! Jacken har det! Rumpa! Vit blir runka.
skit. Runka. Han har inte vita en annan färg. Runka skit. Runka skit. Cream. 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 Sluta klia den här sådana. Funkar som jag vill, som jag vill. White vs cream. Funkar. Det är creamy så det. Det här är fin färg. Cream white, cream white. Det är fin, fin färg. Glädd vit. Väl fin här. Whoopsie. Krascha ner stolpe också. Så det han inte bromsa, det gick inte att bromsa. Bromsa i regnet, Fan. Vänta, helga! Fan! Fan! Fan, det gör det. Stolpar! Kolla, har du repa i bilen? Fan, vad har mindre betalt? Vad fan, jag kan inte köra när det regnar. Det regnar för mycket. Jag måste styra något. Bromsa när det regnar. Det var den där! Panto! Fan, fel där också! Fel väg! Fel väg också. Fan! Fel väg också. Kör fel väg också. Knat, typ. Typiskt. Kör fel väg också. Upp här igen. Funkar. Så, nu kör jag. Funkar. I väntan på Lucky Wheel så kör vi den här Simeon Mission. Så går det fort. Fort som fan innan det kommer ready charge. Bromsa för fasen. Va? Bommarna var borta. Vad hände? Bommarna var borta. Varför kan det? Bommarna var borta. Okay, looks in good condition. Should pay out nicely. Luka! Bistryck! 8900! Luka! 8900 fel! Wow! Luka! Luka! Jag skrapar in det här. 8900.